12:e frågan för 225 000 lyder. Titta. Vad hette Gustav II Adolfs ungdomskärlek som blev mor till Magnus Gabriel de la Gardie? Hedvig Charlotta Nordenflykt, Ebba Brahe, Agneta Horn eller Karin Månsdotter? Du bad om historia. Ja. Du fick historia. Det här är lite bökigt alltså. Ja. Mm. Det är för 225 000. Mm, det är inte det i alla fall. Karin Månsdotter. Jag tror inte heller att det är Agneta Horn. Och då är Ebba Brahe och Hedvig Charlotta Nordenflykt. Jag får med att jag kopplar Ebba Brahe till drottning Kristina. Men jag är inte säker. Men vi tar en gissning på Hedvig Charlotta Nordenflykt. Och hur kom du fram till det? Tidsgrej, Agneta Horn har jag inte alls. Och man hette väl inte Agneta på den tiden. Ebba Brahe kopplar jag till drottning Kristina, Karin Månsdotter till Erik den 14:e. Och då återstår hon. Så jag tar en gissning på det. Ditt svar är? Ja, Hedvig Charlotta Nordenflykt. Har du tänkt klart? Jo. Karin var Erik den 14:s fru. Mm. Agneta var en adelsdam på 1600-talet. Mm. Hedvig Charlotta Nordenflykt var författarinna på 1700-talet. Du skulle svara att Ebba Brahe. Mm. Mm. Det hade gett dig 225 000. Nu blev det 100 000. Mm. Ja. Men wow, vad vi har njutit av att se dig kämpa här i stolen. Det var jätteroligt. Du skötte det här galant på alla sätt och vis, tycker jag. Vad kul att få se dig spänna bågen fullt ut här. Ja. Ja. Tack du. Mårten Dahlberg, 100 000 kronor. Grattis. Tack, tack. Snyggt. Tack. Tack.